Hej på er. Hej. Hej. Hur är läget? Vad gör ni? Vi hackar. Vilka har vi här? Jag ska presentera er lite kort. Det här blir en sån här snabb insatt inspelning här nu. Vi har Patrik Granlöf från Infomaker. Vi har Rebecca Fransson som är VP14-student. Och vi har Emma, nu säger jag rätt va, Lövgren från ID och Speak. Och Emma, kan inte du bara kort berätta, vad är det ni har hittat på i Speak? För det här är jättespännande. Det här hackathonet är ett sätt för studenter att jobba mot ett företag lite. Just nu är det Infomaker och Gota Media som har gjort en presentation om ett problem inom IT och media. Och då får man ta fram ett koncept. Man kan antingen jobba med prototyper, rita, skissa eller också använda programmering och liksom få fram ett koncept som sen kommer att visas för en jury. Och allt hänger egentligen på studenternas engagemang i det hela. Ja, jättespännande. Hur många studenter är det på plats? 15 stycken tror jag. Ja, 15 deltagare. Ja. Och Patrik, du kommer ifrån Infomaker som sponsrar eventet det här året. Vilka är Infomaker och vad vill ni liksom ha ut av det här? Varför gör ni det här? Infomaker är ju ett Kalmarföretag som jobbar med mediebranschen. Vi hjälper tidningar, mediehus med digitala lösningar. Vi är väldigt utvecklingsinriktade, så vi har egna utvecklare som bygger saker åt mediehus i Norden, kan man säga. Alla de här stora mediehusen, främst i Sverige. Och vårt behov är det. Dels vill vi ju hitta nytt duktigt folk, men samtidigt ser vi det här som en stor möjlighet att få till coola lösningar för mediebranschen. För det går ju ut för med pappersproduktion. Det sitter ju fast i det där, och det är ju lite grann en generationsfråga det här. Att gå från att läsa tidningen på papper till att läsa den digitalt på webb, dator. Men ännu mer nu mobilen då. Så många av de här grejerna som görs idag, det är ju mobilappar som det kommer bli av dem då. Så det är coolt, riktigt kul att se era idéer här som kom med igår. Det är en del grejer som tangerar sånt som vi redan håller på med, men andra saker som är jävla idéer, så det är kul. Ja. Rebecca, är det ni som ska revolutionera mediebranscherna med er idé? Ja, vi som har den nya galna idén. Vågar du berätta något om den, eller är det hemligt? Du är väl jury, så jag kan väl inte berätta så mycket på dig. Ja, jag ska vara med i juryn sen. Jag vet inte om det spelar någon roll i sig, om jag vet. Du kan det är ett jätteroligt evenemang. Det är helt klart det roligaste jag har varit på. Och det ger nytta. Mm. Och jag önskar verkligen fler studenter att vara här som kunde dela den här erfarenheten. Mm. Ja, ni började redan igår också, va? Med lite, körde ni lite föreläsning och sådär från Infomakers sida och presenterade och sådär? Vi hade ju en liten presentation av vad Infomaker är, och Gota Media var här och presenterade vilka de är och läget i mediebranschen. Och taggade er lite grann, så att säga, som studenter. Vi ställer upp med lite API och sådana saker. Vi har Overview News som ställer upp med nycklar till sitt API. Gota Media ställer upp med sitt data och sådär också. Så att evenemang.se är med på ett hörn här också. Vi har levererat mycket data, nyheter som man kan använda, och sen så får studenterna här bygga lite vad de själva känner kring det. Så vi höll på hela dagen igår, och det är ganska sent för en del också. Vi bröt jag såg att vissa fortsatte bytte lokal. Sådär. Ja. Och Rebecca, det passar er rätt så bra i Webteknik 2 som ni läser nu. För det här är ju precis vad Webteknik 2 i mångt och mycket handlar om. Ja. Så att jobba mot API, öppna data i olika format. Och precis, jag har redan fått nytta av flera stycken verktyg vi har använt oss av. Grymt. Är ni segervissa då?
Jag tänkte inte så mycket på vinsterna sånt. Jag tänkte mer att det skulle vara en bra erfarenhet. Så, men nu när man väl är här så är man taggad. Ja. Man tror man har en bra idé. Mm. Och ja, det är klart man vill vinna. Ja. Ja, men vi ska se om ni inte sen efteråt på frivillig basis bara skulle kunna presentera de här idéerna på något sätt så att alla kan få ta del av dem som inte har varit med på evenemanget. För jag tror att det är... Vi hoppas väl, Emma, att det här är ett evenemang som Spik kommer att kunna fortsätta driva varje år, va? Det är ju lite planen. Och att vi kan då ragga upp lite nya. Nu har vi mediebranschen som ett jättespännande, alltså det är en spännande bransch att arbeta med såklart också, men det finns ju många andra intressanta branscher. Vi har ju pratat om att kanske kunna ha den här typen av event tillsammans med kommuner, landsting och det finns ju många andra spännande företag i Kalmarregionen som säkert vill haka på det här om det nu blir en succé. Ja, nu är vi ju här i Science Parks lokaler och håller till på Varvsholmen. Så ni kan se bakgrunden där. Så, men nu, man har ju hört här i lokalerna lite grann att ja, det där var ju spännande. Det där skulle vi också ha så här, från andra branscher. Så att det är nog inget med att sitta där för att precis, det finns så mycket nyföretagande och andra företag där. Nej, men jättekul. Och det är bara att lycka till nu i slutspurten. För ni har inte så många timmar på er nu, Rebecka. Innan det är dags för presentation. Och nu hinner ju inte jag hinner inte få ut den här vloggen, så vi kan inte bjuda in folk till presentationerna, för annars var det klockan 2 här i eftermiddag, va? Men var snabb med redigeringen. Var snabb med redigeringen och trycka ut det här. Ja. Jag kommer att vara där i alla fall och träffa er och kika lite. Men jättebra jobbat allihopa. Bra arrangerat, Patrik och Emma. Och jättekul att ni är där, Rebecka, med ett lag. Och jag har sett att det är både studenter från årskurs 1 och 2 har jag sett. Är det några från årskurs 3 också? De har varit lite, de är inte så många i sig, så det kanske är därför de har mycket annat. Bra jobbat, jag säger tack för det. Själv, tack.